him up on stage. Oh, thank you. How are you? Great. Wow, this is the coolest I've been. Sorry, I don't get it. Let's talk about something else. How are you doing? Det här är ju helt underbart, jag som älskar robotar. Det här måste vara det häftigaste jag någonsin varit med på. That makes me happy. Man blir lite nervös om här. Ha, Agnes heter jag. Till vardags arbetar jag som advokat inom webb, e-handel, IT och dataskydd. Och det här med juridik, vad säger ni? Är det något kul? Kan tryckas lite mossigt kanske, lite tråkigt, någonting som man bara måste lösa. Men just nu så är det faktiskt väldigt mycket på gång inom juridikens värld som berör just er som sitter här idag. Hello. Väldigt mycket nya regler för webb. Känns lite obehagligt här att ha någon slags övervakare. Det är mycket som händer och som berör just webb precis just nu. Och därför så är det en hel del som man faktiskt måste ha koll på om man jobbar med juridiken på webben. Just det, klickare fick jag aldrig någon. Precis. Det blir lite härligt. Kan man stänga av? Nej. Yes. Mycket som berör webben just nu som sagt. Och så därför tänkte jag höra, det blir lite juridik här nu. Är ni taggade för det? Början på webbdagarna? Yes. Ska vi köra? Är du med? Härligt! Varför är det då så mycket på gång just nu? GDPR har ni säkert alla hört talas om vid det här laget. Det har ju blivit någon typ av masshysteri kring det här med GDPR. Har ni märkt det? Väldigt mycket prat. GDPR-panik brukar jag säga. Och vad är det då? Är det en millenniebugg eller är det på riktigt? Ja, det tyvärr är det nog på riktigt. Det är någonting vi får ta. Men samtidigt så är det inte bara GDPR utan vi har också nya regler i privacy. Nya regler för direktmarknadsföring, för cookies. Det är massa på gång samtidigt. Och så massa nya konsumentregler som föreslås. Och saker som berör webben. Fullt upp. Vems fel är allt det här då? Att man själv aldrig hinner hämta på förskolan för man ska jobba hela tiden. Ja, det är faktiskt EUs fel. EU håller på med någonting som kallas för Digital Single Market. Det är ett jätteprojekt från EUs sida. Ett av de största projekten. Från EU så vill man att vi som konsumenter eller representanter från våra företag ska kunna surfa och handla oavsett land. Man vill inte att vi ska stoppas av att det ser olika ut eller olika regler som gäller beroende på vilket land vi har hemma i. Utan det ska vara fri rörlighet i hela EU. Och därför pumpar man ut nya lagförslag för att åstadkomma den här fria inre marknaden även på webben. Och det är därför det berör just alla oss som jobbar med webb. Och det här projektet har ju då spottat ut massa nya lagförslag. En del har redan antagits, en del är redan klara. Nya distanshandelsregler fick vi för några år sedan till exempel. Och en del i hela det projektet är det som är GDPR. Nya dataskyddsförordningen. De här nya reglerna som kommer ersätta PUL i Sverige, personuppgiftslagen. Ja, vad är det här då? Den här personuppgiftslagen som finns i Sverige. GDPR, 25 maj så behöver man ta hänsyn till de här nya reglerna för att följa och göra rätt. Och ja, det är någonting som man helt enkelt behöver tänka på. Vare sig man vill det eller ej. Reglerna gäller ju alla och man kan få 4% av omsättningen. Många frågar mig så här, men är det här verkligen på riktigt? Kan man få de där böterna? Är det så? Det här kan ju inte vara sant. Ja, enligt lagen kan man det om man inte bryter. Men samtidigt är det klart, är man ett mindre företag så givetvis risken mindre. Men frågan är väl vilken risk man vill ta. Och då finns det mycket man kan göra. För att försöka göra rätt. För att göra så gott man kan. Och det är det man behöver ta tag i. Vad är det då man ska göra? Ja, men lite kort. Ni behöver ta tag i det och förbereda er på något sätt. Alla ni företag där ute behöver ha ett litet projekt för att följa dataskyddsförordningen innan det är dags. Det vill säga innan i maj. Och det är hög tid nu om ni inte redan har börjat. Så vad behöver man göra då? Ja, man behöver skapa medvetenhet om lagen. Det är första steget. Utbilda er. Se till att ni har koll på det här. Vad är det egentligen som reglerna innebär?
Sen behöver man identifiera alla personuppgifter, alla register som ni har där ute. Det kan tyckas lite byråkratiskt, man behöver ha koll på allt. Men det är just det EU vill. Man vill inte längre att vi bara ska samla in så mycket data som möjligt utifall att det kan vara bra att ha, som man ofta gör idag. Utan nu måste man ha koll. Man måste ha ett syfte med varför behandlar vi data om personer. Och det är en av de här övningarna man behöver göra för att följa den nya lagen. Sen behöver man också säkerställa att alla de här uppgifterna som man har identifierat, det ska man lista i ett register. Så att säga, ett register över registren. Kan också tycka lite byråkratiskt, men det är det reglerna innebär. Och sen när man har gjort det, då får man se, aha, alla de här registren vi har, alla behandlingar vi gör, är de lagliga? Eller är det så att vi kanske måste radera viss data? Och då kan ju IT komma in att man behöver radera data. Och sen behöver man säkerställa att man tar fram vissa juridiska dokument och policies. Ni vet så att jag och mina kollegor har något att göra. Och sen när man har gjort det så finns det vissa rutiner, vissa policies. Och till exempel när det gäller säkerhet, när det gäller så man kan få ett registerutdrag och massa andra sådana här rutiner som man behöver få på plats. Och det blir en viktig del. Har ni möjlighet att switcha de här skärmarna här på så jag ser mina bilder? Och sen behöver man säkerställa att man arbetar aktivt med lagen. Skapa någonting som faktiskt gör att ni kan fortsätta jobba med den här lagen efter att den har trätt i kraft. För det är inte så att det här bara kräver ett projekt som slutar i maj. Utan man måste faktiskt fortsätta med det här även sen. Hur jobbigt det än kan låta. Jag har stött på ganska mycket företag som har börjat i fel ända. Som har känt att det här känns jättejobbigt, jättekomplicerat. Och så har man köpt in ett jättestort projekt. Fullt med IT-konsulter som har tagit tag i det här. Jag skulle vilja dela med mig några tips. Det skrivs väldigt mycket om GDPR nu. Och det säljs väldigt mycket tjänster och produkter och licenser i hela den här hysterin kring GDPR. Tro inte på allt som skrivs och tro inte på allt som sägs. Det är tips från hjärtat. Utan börja med att själva utbilda er och få koll på vad är det som gäller. Gå på utbildningar och folk som jobbar med det här och har koll på hur reglerna innebär. Börja inte i IT. Börja inte med ett IT-projekt, utan börja i vad säger reglerna. När ni vet det, då kan ni koppla in IT och säga till, okej, vad behöver vi göra? Vad behöver vi ändra i våra system? Vad behöver vi gallra? Vad behöver vi ha för säkerhet? Men börja i de juridiska kraven. En startup-workshop är ofta ett bra sätt. Man utbildar sig, man låser in sig de som ska jobba med det här i företaget i ett rum några timmar. Och så börjar man med någon som faktiskt vet, vad innebär reglerna? Ni ska inte betala för konsulter som utreder vad reglerna innebär. Det ska man ha koll på om man jobbar med det här. Ha? Listen now, she is a good lawyer. I checked. Och sen var det här med nya e-privacy-regler. Jag ska säga någonting kort om vad det är. För jag tycker ni som jobbar med webb ska ändå ha hört det. Ni ska ha hört begreppet e-privacy och veta att det är någonting som är på gång. Det här kommer min kollega prata om sen i eftermiddag på e-handelsspåret för er som vill veta mer. Även de här reglerna kommer innebära risk för höga böter om man bryter mot dem på samma sätt som GDPR. Och de här reglerna kommer också föreslås antas i vår. Det är ju lite väl optimistiskt från EU måste jag säga eftersom de inte ens är klara. Men vi får se hur det blir med den saken. Jag skulle gissa att det tar längre tid. Det här är bland annat nya regler för direktmarknadsföring. Men också för cookies, retargeting, mycket av det som ni jobbar med. Det här är regler som kan påverka vilka tjänster och produkter som ni kan köpa och använda på webben. Och som kan påverka er affärsmodell. De nya reglerna för cookies till exempel. En liten del. Man har tröttnat på er sida på de här bannerserna. Till och med byråkraterna nere i Bryssel, om man får säga så, tyckte att det var lite jobbigt med de här bannerserna man måste klicka på hela tiden. Och så har man insett att nej, det kanske inte var någon nytta med de där bannerserna. Utan man föreslår nu att om det är så att cookies är nödvändigt för en viss tjänst, för att handla på webben eller för att mäta webbstatistik, då ska man få ha cookies utan att ha det här samtycket som ändå inte betyder någonting. Men istället så ska man inhämta ett rejält samtycke, ett riktigt samtycke som inte går att kringgå genom att trycka och komma vidare.
när man faktiskt gör någonting som kan vara lite mer integritetskänsligt. Till exempel använder 3D-partscookies för bannerreklam eller spåra användare på nätet på olika sätt. Då ska det behövas ett riktigt samtycke. Och det är ett av de här stora nyheterna. Så lite att hålla koll på för er som jobbar med det här. Ett exempel. Vad ska man göra då? Lite kort. För att inte drabbas av någon allmän hysteri. Jo, en bra sak kan vara att faktiskt börja ta tag i GDPR nu. Det är en lag som har trätt i kraft men börjar gälla fullt ut i maj 2018. Så om ett drygt halvår. När det gäller e-privacy. Ja, innebär ett vanligt företag kan det ligga lite lågt för reglerna är inte ens antagna ännu. Det är bara ett förslag. Men om ni däremot erbjuder tjänster eller jobbar med det här, ja, men då kan det vara bra att vara lite inläst på reglerna och faktiskt hålla koll ifall det här är någonting som påverkar er affärsmodell eller er verksamhet. Ja, då är det bra att vara lite förberedd på det redan nu. Så ni märker, mycket på gång i juridikens värld. Det är ju kul för mig, aldrig varit så hett att få jobba med som IT-jurist som nu. Här har ni mig. Och som sagt, glöm inte om ni tycker att det här med GDPR känns jobbigt eller tungt eller så. Så brukar jag köra mitt vanliga motto. Pul är kul, men GDPR är faktiskt ännu roligare. Ja, jag vet ju att ditt motto är pul är kul, så jag tänkte ju fråga dig vad det nya mottot var. Men nu fick jag ju höra det. Ja. Det här känns ju alltid som... Det är fantastiskt att få koll och sen så bara måste hem och göra.